Det här är CDOC, mjukvaran som underlättar din riskbedömning, oavsett om du är tillverkare eller användare av maskiner. CDOC finns tillgängligt på 8 olika språk, och språken hittar du i menyn uppe till vänster. I samma meny under Hjälp hittar du också manualen. I samma höjd till höger hittar du länkar till Svenska institutet för standarder, SIS, deras abonnemang och till SIS standarder, där du bland annat kan läsa mer om vad en standard är. Beroende på vilket år maskinen som du ska riskbedöma tillverkades, väljer du antingen maskindirektivet eller användning av arbetsutrustning. Olika flikar blir synliga beroende på vilket direktiv du väljer. Om du väljer maskindirektivet kan du även välja vilken typ av maskin riskbedömningen avser. Men för att visa alla typer av flikar som kan förekomma väljer jag maskindirektivet, ny maskin och lägger till kontrollrapporten. Den första fliken som syns är teknisk dokumentation. Här fyller du i information om maskinen som du ska riskbedöma. Företagsinformationen som du skriver i längst ner blir synlig på försäkran. Den andra fliken heter riskbedömning och frågeställningarna bygger på maskindirektivet. Om du klickar på paragraftecknet kan du läsa paragrafen i sin helhet på flera olika språk. Du kan också läsa den officiella guiden från EU som finns på engelska. Här fyller du i riskkälla, orsak och skadehändelse utifrån de givna punkterna. Du gör sedan en uppskattning av risken, skriver en kommentar eller ett åtgärdsförslag och gör ytterligare en riskuppskattning för att se om åtgärden är tillräcklig. Det är många punkter som ska fyllas i under riskbedömningsfliken. Till vänster hittar du en grå list. Om du klickar på den så får du en tydlig överblick över punkterna och du kan hoppa mellan avsnitten. Användarstödet är ett hjälpsamt verktyg för att bland annat mäta skyddsavstånd. Om du drar i den gula triangeln ser du vilken höjd den skyddande konstruktionen behöver vara i. Uppgifterna som du fyller i under riskbedömningsfliken förs över till åtgärdsfliken. På åtgärdsplanen kan du klicka på pilen om förslaget ska märkas som beslutad åtgärd. Tycker du att en annan åtgärd är mer lämplig kan du skriva den under beslutad åtgärd. Sedan fyller du i vem som är ansvarig, ett datum och en signatur. Den information du fyllde i längst ner under den tekniska dokumentationen hamnar på försäkran. Det enda du behöver göra här är att skriva en signatur och ett namnförtydligande. Kontrollrapporten fungerar som en extra checklista för att se till att alla punkter är kontrollerade och godkända. CE-skylten som visas är ett förslag på hur den skulle kunna se ut. Du kan spara ner din riskbedömningsfil till din dator. Har du en PDF-skrivare så kan du också skriva ut filen. Vi på CDOC hoppas att du får stor nytta av vår mjukvara för riskbedömning och dokumentation av maskiner.